Ja, vi ser om vi kan få ihop den. Vill vi ha den ihop helt? Vad det vill vi? Så. Då sätter vi nyckeln igen. Det ser ut som det fattas en bricka, va? Nej, det går ner där i. För det var ingen bricka, va? Det vet inte jag. För jag såg det när du såg av den. Det verkar sådana gå ner i där. Ska det vara två brickor så måste det vara det. Men denna gick O-ringen ner på. Annars så kommer O-ringen att bara tryckas ut. Vi kanske får dra den på plats. Jag vet inte exakt hur den ska vara. Vi tar den där. Det blir nog bra. Så då, tar vi och sätter dit den. Ja. Så då, tar vi och prinsar upp den lite. Lite på toppen. Jag hänger dit den igen. Tappar inte den nu. Håller åt den där. Så nu ser vi oss den dit då. Den behöver häråt. Ja, ta den häråt då. Kan du inte trycka den, för jag kan inte justera den för fem år än. Gillar du något? Där, perfekt. Det gillar du, va? Jag står bakom dig. Jo, men inte när jag håller den där. Alltså, vi sätter i traversen för säkerhets skull, så är det nog bra. Vi tar lite prins här också för säkerhets skull. Håll i den. Jag ser inte om den ska på något håll. Håller du in lite där? Ja. Det är väl inte optimalt att hålla på och slå på så här för färg och sånt. Det är så svårt att komma åt här, så att ja. Men det slog inte sort i alla fall. Vi tar muttrarna. Ska du ha det? Nej, det är bra. Det räcker nog. Har du lillgrön i sin 19 var det, va? 22 var det. Så då. Vi tar och drar dem. Har du den gula för röret, så tar vi och drar lite grann bara. Om du tar denna igen, sätt på dem så får jag känna en gång. Jag inte drar av dem. Ja, nästa. Ja. Ja. Ta bort knät. Det blir bra. Så då. Är det bara att stänga på här. Och bulta till övertappen. Ja. Så, då sätter du bulten. Gött. Så, nu är den. Då är det bara slangen kvar då. Ja. Så, ska vi se om vi får den här slangen. De här ställbara kopplingarna ska man akta sig för att skruva helt till bort. För det finns inga gängor precis jämte kopplingen. På vissa i alla fall. Perfekt. O-ring är uppe på den. Den ser bra ut, så vi chansar på det. Men kan den passa eller? Där har den nog varit. Den känns den bra. Det är rätt säkert när kopplingarna har en sån som man kan hålla emot så att de inte snurrar med. Så då. Nu ska det nog vara färdigt. Ja. Så vi kan köra ut. Ja. Vi tar och kör ner traversen. Så, då var det färdigt med kolven och slangen. Så nu är det bara en liten grej på kärran också. Så vi tar väl och kopplar ihop. Ja. Bra.
Och då vill du, så allting sitter på sin sjätte plats, så då börjar allting vara färdigt. Så vi ska ta och köra av flaket där så vi får in den där. Ja. Så Björn får släppa på spärren. Så nu är den i växlingsläge. Sen är det två slangar bara till lämmen som måste kopplas ur. Annars så drar man sönder dem. Ja, kör av Björn. Ja. Det var den här balken på andra sidan. Det är för att hålla fast flaket så att det inte välter av i sidled. Misstänker jag som har gått av. Jag vet inte hur de har gjort, men något har hänt i alla fall. Så att vi får väl se om vi kan fixa till det lite. Om du ser ned igen. Ja, det finns väl inte så mycket att säga. Inte mer än att dra igång, va? Ja, ja. Så vi drar väl igång. Precis, bra. Kan du öppna den utan att den går i där nu? Öppna då! Det går. Ja. Kör upp den lite. Har du spärrat den? Nej. Ja, kör upp. Gasa lite. Det är bra. Perfekt. Så vi ska se om vi kan få upp detta på något enkelt sätt. Den går ut lite här. Vi börjar med att slå in detta lite här. Det här går som sagt att göra på många olika sätt. Men vi kommer nog bara släppa in en liten bit balken här. För går vi igenom här så kommer det bli mycket starkare och bättre på det sättet. Problemet är varför det har blivit så här. Så gör vi det för kraftigt här nu så är det stor risk att de kommer bryta sönder något helt annat här. Och dra med sig mycket mer. Så i det fallet så är det nog bättre att den här biten lossar igen då i så fall. Om de nu gör den här missen, vad nu de har gjort. Så slipper de att bryta av hela den här sen eller någonting. Ja, vi kör på. Ja. Då har vi lite induktionsvärmare och värmer upp. Det var bra att kolla, men det ligger inga slangar i alla fall. Perfekt. Väldigt smidigt med den. Se om vi kan få i den här biten här.
Ja, vi får se om vi kan få dit annan något sådär. Så, nu ska det nog hålla ett tag till. Som sagt, drar man in denna biten och så antingen skär upp och pluggsvetsar eller på något annat sätt, så har det blivit betydligt starkare. Men som sagt, problemet är ju, händer detta igen, att de gör något fel. Varför det har blivit så, jag vet inte riktigt, men då lägger de vrissande hela balken. Det blir ju ett jäkla drag på de kolvarna där uppe och även den som böjer liksom flaket eller när man växlar av. Så att det är nog bättre att denna biten böjer sig då i så fall, och så får man göra om det. Eller så får de lära sig att köra, eller vad säger du om det, Björn? Jag kan lära dem, för jag... Så ni märkte när jag backade in så verkade jag felfritt. Ja. För du absolut inte köra fram. Nej, bra. Ja, vi tackar av lite så vi får måla lite snabbt. Och vi kör med BM-röd. Det blir nog bra till Bigab. Ja, vi får nog kanna lite, för det blir ju brännlackeringen. Får hälla på lite så att det kannar ner lite i alla fall. Häll längre ut och häll bara. Ja, det är bra. Ja, vi får hoppas att det håller nu. Om jag har tur så kanske Björn har lärt sig köra nu, så han slipper köra sönder någon en gång. Eller vad du säger? Fast det är inte jag som har kört sönder det. Asså? Vem är det då? Jag hörde på en kartongbit, den i fall. Kalsongbiten? Kartonge! Man undrar varför det blir in, så har Björn sagt att det är det som är snyggast. Nej. Det är klart som en himmelstan. Och så är han väldigt bra på att göra linjerna jämna. Som ni ser, där går jag en linje, sen kommer det inte bänd. Typ, då är jag typ 10 mm ner. Ja. Så det är därför man efterjusterar lite där. Nej, för men du skulle inte ha gjort det om jag inte skulle ha sagt något. Men ska man hårdra det så här, så får man aldrig skarva en balk rakt av. Så det är bättre liksom att göra så. Så håller det bättre. Ja. Och så får du lackera jorden av allt. Tänker du fuska nu också? Så då, det blir nog bra. Ja. Så vi ska se, det var här inne, jag vet inte om ni ser det, men det järnet ligger fel, så det går emot det järnet vi svetsar dit. Så vi får ta av flaket och vinkla ner det järnet, för det har blivit uppböjt. Så ja, vi kör på. Kör fram! Ja, då ska vi ta och vända på flaket då, så att vi kan rikta där
vinkeljärnet under, ja, vinkeljärnet som är under till som ska gå under låsningen. Får de här sköklarna, för krokarna passar inte. Det här verkar vara enda sätt. Inte hur de har tänkt när de sätter på dem. Det finns en chans att det kan gå, men vi får väl se. Och här ser ni att den är intryckt, så det får vi skikta ut. Så här ser man att den är skev. Så det lilla gör att den träffar den här biten, det är därför de har dratt sönder den. Den ska ju vara rak som den, så det är nog väldigt bra att hålla koll på det. Vi tar och värmer på och ser om vi kan vrida ut den. Ja. Ta då. Vi kommer, känns det som. Ja, ja, flytta den lite. Ta bort den. Ja. Ja, ska på. Ja. Det funkar bra även här ute i vinden. Ja, kör. Det är väl så att om du tar... Och jag tar bort förlängningsvärdet. Så böjer vi ut denna kanten lite grann. Så du sätter skiftnyckeln så. Eller inte ens halva, utan lite mindre. Eller så jag tar halva. Ja, börja där uppe då. Längre upp. Ja, vrid ut där. Ta bort den lite. Ja, sätta då. Är du med nu? Ja. Bryt bara. Ja, det är bra. Ta det här. Ja. Det räcker, ja. Bryt. Ja, det är bra. Vi tar högst upp. Så får du ta i lite där nu, för det håller emot där, men det kommer ju sträcka den lite. Ja. Lite till. Ja, det är jag. Jag bryter. Ja. Det är bra.
Jag tror vi gör samma på denna här för att vara säkra att det funkar. Det gör ingenting om de är lite neråt, men det är hellre att det får chans att komma rätt än att det bara kommer rak kant rätt emot. Ja, mitten. Ja, nu då. Ja, lite längre in. Det räcker, det är bra. Så. Nu gör något. För det känns så bättre att ha de hjärnorna vinklade neråt så att de kan enklare glida under. Ja, det känns ju som att om de får en liten instyrning liksom, men att det kommer ett rakt järn rätt på. Egentligen skulle man slipa den kanten lite och, men vi får se. Ja, vi drar upp den och gör en koll. Japp. Slipar av lite här också, det är lika bra. Japp. Så nu är det som nytt. Ja, det blir nog bra. Vi provar, får vi se om det funkar. Ja. Ja, ska vi vända på den. Ja. Men vad tog du och käkade till frukost då? Gröt och trägg. Och te. Och själv så käkar jag en ost och kalkonmacka eller baguette med, och en headbulle. Gott det. Ja. Ja, det lät inte dem. Det var riktigt gott. Det var gott med headbulle till frukost. Ja. Lite dyrt bara. Ja, vi får på. Japp. Ja, då kör vi upp och hoppas att det funkar nu då så det blir färdigt någon gång. Kör upp! Jag tar rulla med traktorn. Jag får kolla det här nu ifall det funkar. Nu går det bra. Nu ligger järnet ovanför där. Eller nu ligger järnet under. Så då. Då var det färdigt med denna traktorn och kolv och den där kroken. Eller vad var det? Svetsat biten i bak på det. Ja. Så vad du säger, Björn? Jag hoppas att det funkar som det ska. Men det bör det göra. Ja, det hoppas jag med. Det är vi som har gjort det. Ja, precis. Ja, det är bra. Vi ska se kolven. Kolven verkar som att den har blivit tät också. Han har kört upp och ner några gånger så vi hoppas att det funkar. Ja. Ja, nej, men det verkar bra då. Det var inget annat va? Jo, inte det. Nej, gott. Ja, vi ska få ta och köra iväg den till kunden så blir hans dag räddad rakt när vi får köra traktor. Ja. Ja, du får dra så du kommer hem. Ja. Vart ordentligt du lagt micken i fickan. Ja, det är bra. Ja, men tack för att ni tittat så får ni ha en trevlig helg. Ha det. Hej. Hej.